de skjuter nu. Filmar du? Ja. Hela tiden? Ja, du har att skjuta nu. Oj. Där ser jag. It's New Year. Now it will be 2022, not 2021 anymore. So goodbye to 2021. Mamma! Kom! Kolla! Chinese lantern! Det lyser igen. Det brinner någonstans. Det är jättelågt. Varför kommer ni inte ut? Okej, jättelätt. There's a Chinese lantern that is flying too. Can you see that? It's Chinese lanterns. Those red balls.
är liken. Det är Chinese lantern. Det är Chinese lantern. Pappa, pappa, pappa. Det är Chinese lantern där. Ja, precis. Men jag tror inte det var... Jag kan lukta det. Smälligt. Pappa, det har... But it was good at least in this. Pappa, det är is. There's another Chinese lantern. Oh, it's a green fire. There's a Chinese lantern. I don't know if you can see. Very cool moment. It's super soft. It's November 2021. Hela himlen idag. Vad kan det där? Ja, precis. Här de andra knapparna jag kan ha. Lyckades du filma? Ja, jag håller på det fortfarande. Och jag visste Chinese lampor. Eller vad det är. Hela himlen. Jag kunde lukta rocken. Ja, ni kände också det. Och himlen där bakom brukar vara helt röd. Bara för mindre än en sekund. Pappa, kan vi åka skridskor där? Det är jättehalt där. Så att jag håller på att halka. Man kan se fåglar eller ankar. There's so much kids freaking out I can hear. Oh. We're still going on there. That's on fire. Oh. You guys probably can't see it here. Good I could film this though last year. No, when it was New Year 2021. I thought I could film but I did not because I didn't want to or I just was too lazy to do it. So much freaking out screaming. I don't know if you can hear people screaming.
You can hear people scream. Jag kan se att himlen blir en helt annan färg bakom. Från 0. Pappa? Jag vill plåka skridskor här nere. Det är jättehalt här. Det finns is faktiskt. Ja. Oj. Jag stängde stängt för mamma. Hon kunde inte ens få se. Hon behövde vara inne. Varför bara släpper inte? Nu måste hon vänta en år för att se det igen. Okay, bye. I'm going to enjoy the rest. At least you could enjoy it for almost 12, or actually 12 minutes. It was fun. It was super fun in 2021. Not super fun, but I miss it just as much as Santa Claus. Well, okay, bye. Also, the Chinese lantern, that was so small. Yeah, I think you could see it. Look on the screen and yes, you could. Okay. There were the small things that was done. Okay, bye.